Idag är vi i den nybyggda depån i Hässleholm där man från december kommer kunna underhålla hela Öresundsflottan. Här finns 36 uppställningsplatser där man kommer att utföra städning och 10 spår i verkstaden där man kommer utföra underhåll, felsökningar. Den nya depån ligger rätt i systemet. Det innebär att tågen kommer kunna enkelt komma till och från depån. Man kommer kunna underhålla dem snabbare. Det betyder fler fordon i trafik för alla våra pendlare och andra resenärer i södra Sverige.